Tjena allihopa, välkomna till Fire Mike öppna paket. Ett nytt gulligt paket. Lite... Nja. Kom igen, ska vi se om vi kan dra upp den. Nej. Det var ju dumt att misslyckas. Då klippar han. Da-da-da-da. Så det. Det gick ju smidigt. Vad står det? Här står ingen. Vad har vi här inne? Vi har en eller två. Här är nog en sak i den här. Är ni riktigt med? Så. Tänkte bara det. Innan jag drar upp han. Om ni inte är. Om ni inte följer mig. Så pass på att trycka där på. Ja, subscribe under tiden. Först kommer den. Ja, wow. Vad var det? Jo, öppna och kolla. Jaha. Ah. Det var coola sockar, kolla. Vad nice. Gröna. Och röda. Och lila och gröna. Kolla. Så jävla snygga. Alltså, de var skitsnygga. Lätt 10 av 10. Ni får ha det så gott allihopa. Ses vi i nästa video. Tjiling!